vi konger her, men du, jeg har ikke tid til den jobben før i morgen. Men det går jo greit, eller? Ja, konger. Hva? Konger her, men. Hva får du betalt deg? Nei, det er jo sånn 10-12 tusen, cirka. Nå går for. Men du, jeg må legge på, jeg er ikke noe. Ha det. Snakkes vegne i morgen. Ah, Antonia! Hei! Du er fra Sasha? Ja. Bare kom inn. Bare kom inn. Slå ned Sasha på barn. Min kone, hun sitter og ber at du er faen med. Vi er i Norge nå. Jeg har sluttet med det der for lenge siden. Så bare rumpa går. Bare slå ned. Men jeg får ikke norsk i noe igjen. Hvorfor sånn som du gjorde til reklame? Helt mot. Det var alt stort som du kom til med. Bare lett. Så skal jeg på badet bare vente. Ja. Endelig musikk av. Det er bra. Hørt om det? Nei. Det greit mor, Kate. Nei. Bare tullet med deg. Jeg har ikke hørt om det selv. Du bare kom. Det var faktisk jævla bra moppet. Det var det? Ja, så du venter på Sasha. Ja. Ja. Hvor lenge dere har vært sammen nå? 4-5 måneder. Ja. Hvor mange dager ble det? Nei, det blir jo noe 100... Nei, hvor mange blir det da? 150, cirka? Du er en smart mann! Du er en fagrev! Hva du jobber som? Elektriker. Elektriker? Ja. Hadde jeg hatt en sånn som skulle fra meg her og også ha blitt elektriker? Ja, det er fint yrke. Det er veldig bra. Jeg prøvde å koble inn sånn der ledning her selv, vet du. Ja, det? Ja, men det bare... Bare... Min kone måtte lage til meg te. Jeg var helt dårlig. Det var helt forferdelig. Jeg visste ikke. Så hun... Det er flott. Ja, så... Jeg har tenkt å... inngå sånn der... ekteskap. Ja, jeg har håpet det, va? Ja. Du trenger min savdukke? Ja. Ja, men du er jo elektriker, det går så hit. Jeg trenger en elektriker i familien. Ja. Det er noe tus og greier. Det er helt... Har du noe som har blitt gjort, eller hva? Ja, jeg skulle hatt en... Skulle sette inn to nye kurser, hvis du vet hva det er. Ja, en kurser? Ja. Jeg skulle hatt noe bad. Så jeg skulle hatt sånn der oppe i stuen, ikke i denne stuen her, oppe der. Ja, ikke stuen. Ja, der skal jeg i ny kurs. Jeg vet, jeg kan ikke, ja. Du kan. Ja, men det er jo ikke noe problem det da. Det går bra det. Har du hatt lyst til å gjøre det uten innblandet firma? Ja, det er greiest det da. Slett med skatt og drit det der. Ja, jeg tjener på det du tjener. Ja, det er det. Men jeg vet ikke hva det koster deg ikke. Du kan bare lure meg hvis du vil. Du får jo gift deg med datteren min. Ja, det er jo god nok betalt det. Ja. Sasha! Sasha! Jeg roper. Det er din framtidig mann sitter her og venter. Åh, Antonio! Hallo. Ja! Det var en sånn far! Ja, det er en skikkelig fin far!
My kronprins var i Pakistan. Yes, no, Miri. Varför jävla musik i bakgrunden? Slå av den jävla musiken. Men hur kan man slå av den här musiken? Ska vi trycka stopp här? Stopp nu. Alltså, vad jävla bra. Det är jävla bra musik. Min norsk musik i min öra. Sluta, Sasha! Sluta, Sasha! Så. Lär en kunde man komma mellan. Ja. Antonio här ska göra en sån där jobb för mig som utan inblandet värma. Hej, så? Ja, som svart arbete, som billig. Jag får billig och han får billig. Hur då blir det? Hur låter det? Farligt. Ja, men det ska du dritta i. Där han ska göra billig arbete och du... Nej, jag kan inte det. Men nu kör du mig, kör! Kör, kör dig! Sasha! Nej, jag vill bort om att kör dig! Nej, kör dig nu! Sätt dig, Sasha! Gå ut! Sasha, Sasha! Ja, så fan! Vad sånt shit! Ikke tråst mig! Sasha, Sasha! Mår inte se det! Shit du! Sasha! Sacko! Att, vad är? Ja, välkommen till dagens konkurrense! Jaffa! Följa spörsmålet är... Kan... Aj! Vill shit! Shit! Antoni! Alternativ A är... Alternativ A är... Vill han bli tatt på svart arbete? Om du betalar all försikringspengar tillbaka? Alternativ 2 får han allt igen på försikringen. Alternativ 3. Vi släpper undan med det och bägge betalar billiga pengar utan att inblanda bedrift och skatt. Sen så alternativ A1, 2 eller 3 till telefon. Jag måste ha skit nog gul. En motpart här igår. Ja, men alltså ska vi komma. Ja, där var en par kominer. Ja. Här är en man. Vad här? Du kablar. Vet du hur många stick hon bär på pengar men par kablar som så nu mat på bar. Okej, ja. Ja. Kostar bara vill jag rik man. Ja,
För du gör vad du gör, man vill göra. Jag sparar på det oavsett. Du och. Det är bra av dig. Yes. Jag ska sätta igång nu. Han har jobbat billig arbetskraft. Som där... Din partner? Vi till en del Sasha. Nej, nej. Ja, men gå och säga, han gör ett tag. Ja. Förklara dig, Robin! Bara 2 månader efter att Antonio hade gjort arbete skedde något oväntat. Arbetet var utfört dåligt och slurvete som resulterade i brand. Sasha och Estelle brant oheldigvis inne. Jävla. Mistat allt. Min Sasha. Mitt hus. Har fan med ingenting igen. Bara på grund av ett svart arbete. Jag har inte något liv där och en skam för min familj. Min mor fattar mig sån där. Jag är en skam. Jag sitter här och ser runt mig. Alla jobbar svart. Alla. Men bara jag havnar i den knipen. Var fan. Jag klarar fan mig inte mer. Måhe. Sakalotte. Smirra kase. Kikala. Måre. Fannis. Morka! Ahmed klart inte att leva längre. Han hade mistit både familje och hus. Och fick ingenting igen för detta. Då installationen och det svarta arbetet var gjort utan samsvarserklaring. Jag åkte ner till Stockholm och då fick jag se glänsande Porsche och BMW. Men jag har en kärra som är bättre än då. Det är en Volvo 142. Och bilen den går utav helvete. Jag blåser om varenda ben.